stanna ett tag, så jag får ta ett kort. Lyckliga dagar rusar iväg så fort. Stanna. Ordet kärlek, ja, det, alltså för Ted var inte det bara ett ord, utan det var ju liksom det väsentliga. Denna fantastiska talang att skriva melodier, det tycker jag, otroligt fina melodier. Att han var känd och att folk lyssnade på hans musik, det tog mig fram till jag var 20 innan jag liksom poletten trillade ner så där. Att folk vet vem han är och de tycker jättemycket om hans musik. Ted var otroligt snäll, godhjärtad. Jag tyckte väldigt, väldigt mycket om honom. Det är så bra låtar, det är sån kvalitet, det är så utlämnande, det är på riktigt. Ted var världens mest kärleksfulla person skulle jag vilja säga. Och för mig, om jag skulle beskriva honom, så var han en skör ljus. Solstråle. En skör solstråle var han. Han skrev sådana låtar som jag fortfarande lyssnar på och som aldrig riktigt kommer ut. Det skulle vara fascinerande eftersom han skulle fyllt 60. Teddan, hur skulle du sett ut idag? Universum, finns det plats för mig? Öppnar du din själ? Så varm, så kall, så stark, så klen, hur ska vår värld se ut? Nu står jag mitt emellan musiken och livets övriga sidor. Där bodde Ted och där bodde jag innan Ted flyttade ner dit och jag tog över huset ovanpå oss. Och huset ovanpå oss hade det här under sig som är våran studio där vi gjorde all musik från 1974. Det är kvar här i taket så hänger liksom sladdarna ner till våran inspelnings... Ja, var bara en bandspelare kan man säga, kassettbandspelare som stod här. Och så han sjöng melodin, det var inte liksom utan det var ord. Det var alltid på engelska, han sjöng aldrig någonting på svenska. Utom just när han sjöng sol, vin och vatten. Jag sa det där med vin, så det kommer farsan aldrig tillåta. Så att jag ändrade och satte dit i det. Sol, vind och vatten är det bästa som jag vet. Men det är på dig jag tänker i hemlighet. Sol, vind och vatten, höga berg och djupa hav. Det är mina drömmar värda av. Han kom ofta med titlar på låtar då, eller vad ska man säga? Ja, det kan visst exempelvis, om vi bara tar ett enkelt exempel, det var ju Helena. Helena, Helena. Är du ängen? Vill jag vara din blomma? Är du havet? Vill jag vara din båt? Än så länge. Står ängarna tomma, havet är stilla. Och Angela förresten sjöng han också. Och slå volter i gräset. Men Angela, du får tro vad du vill. Men jag sitter aldrig still. Med Angela. Helena var ju en riktig Helena. Angela var ingen riktig Angela. Jag försökte leta igenom och fråga honom om det var något särskilt. Men det var liksom en mera önskad figur. En önskad kärlek. Helena var en riktig kärlek. Han sjöng
och jag har mina bröder. Jag kan sjunga så hjärtarna blöder. Det var det första gången, när man var 4 år. Det var du som skrev texten? Ja, ja, det var ju fantastiskt text. Det var ju skojigt alltså, framförallt. Dragspel fick han när han var 8 år gammal. Och han lärde sig spela dragspel, alltså han lärde sig spela dragspel med en gång. Dragspelet var ju ett litet, men det var ändå så stort att det fyllde upp liksom halva honom då. Och han kunde liksom kika ner på de där tangenterna och han kunde, ja, intresset var ju liksom, han var totalt koncentrerad på det han höll på med. Han var rankad 2 i Sverige, i alla fall bland, det fanns ju några 2 kan man säga, och 1 var ju ganska tydligt Björn Borg då. Men Ted ville gå över till Salk, till den klubben, för att kunna träna med Björn då, för att bli ännu bättre, det var själva tanken. Men Teds klubb TSK, tennisklubben, de sa helt enkelt nej, du får inte byta klubb. Och då sa Ted de här orden, då skiter jag i tennisen. Då ger jag mig helt och hållet åt musiken. Om man nu skulle välja redet av, så var det ju naturligtvis musiken var intressantare. Det var ju mer som man kunde leva i långa loppet, alltså att sikta på att bli Old Boys-mästare i tennis, det var lite så mycket att så efter. Han var ju en känslomänniska, det var ju uppenbart, annars skulle han väl inte utvecklas inom musiken om han inte haft en läggning. Jag minns när jag hörde det första gången, jag ser det framför mig. Själva Stickan Anderssons kontor där och en, ja. Och det var liksom så där, du vet, riktigt en pärla man hittar i dyngan liksom. Precis så var det. För vi fick ju så himla mycket inskickat till oss och det var nästan bara skräp. Allt som kom. Och så plötsligt denna fantastiska grej. Jag ska tala om för er vad som kommer att hända om vi har tur. Och har vi inte det så är det bra att veta vad som kunde ha hänt. Gjorde vi inget annat? Det här är någonting som du kanske får in